Den 17 september så invigdes den nya Ingo-statyn, Ingmar Johansson, The Champ, utanför Ullevi i Göteborg. Peter Linde är skulptör och bronsgjuteriet som har gjort den här Ingmarmans bronsgjuteri. Tack så mycket. Alla vi boxare är jättekul. Ja, tack så mycket. Jag är jättestolt att vara här idag. Pelle Löfving är ordförande i Rebergslis boxningsklubb och håller inledningstalet. När vi inviger statyn här med Ingmar Johansson. Och vi har även en liten bild på honom uppe på skärmen här. Ingmar Johanssons släkt är samlad, det var väl ett 30-tal från släkten som fanns med på invigningen. Som vi nu ser så har vi framför oss en konstnärs lyckade och slagkraftiga gestaltning av en stark och framgångsrik och slagkraftig göteborgare fångad i en slagkraftig rörelse. Han har tydligen precis gjort knockout-smällen med höger hand. Och visst var han något alldeles extra, Ingmar Johansson, svensk mästare, OS-medaljör, världsmästare och utsett till världens främste sportsman. Och guldet var en återkommande metall i hans liv. Men i kulturens och skulpturernas värld så är nog brons det finaste. För guld delas trots allt ut till rätt många framgångsrika idrottare. Men långt ifrån alla avbildas i brons, och det här är det vi upplever idag. Idag är det en 400 kilos bronsavbildning som är skapad till Ingmar Johanssons ära. 2009 anordnade dåvarande kulturnämnden i Göteborg en öppen tävling för att få fram förslag på hur en staty till Ingos ära skulle se ut. 44 anonyma bidrag kom in och ställdes ut. Många av er som är här var säkert och tittade på dem. En jury där bland annat Ingmars familj var representerade valde ut de tre bästa förslagen, bidragen. Och besökare på idrottsmuseet på Kviberg fick rösta fram vinnaren. Och det är vinnaren vi har framför oss här i många bemärkelser. Och den är skapad av Peter Linde som också gjort en annan av stadens finaste statyer. Den som föreställer Karin Boye utanför stadsbiblioteket. Och jag är säker på att båda de här två kommer bli riktigt, riktigt folkkära statyer, skulpturer. Utöver vår tacksamhet i denna duktiga konstnärs arbete så tycker jag också att vi ska skicka en tacksamhetens tanke till den gamle donatorn Charles Felix Lindberg. Vars stora penninggåva till Göteborg en gång i tiden har finansierat många konstverk i Göteborg. Så också denna. Själv står den lilla skäggprydde Charles Felix Lindberg vid Kungsportsavenyn, som ni säkert vet. Men du Ingmar, du står staty här utanför Nya Ullevi. Och en bättre plats är svårt att tänka sig. För på den här stadion blev du hyllad av över 53 000 personer när du besegrade Eddie Macken 1958 efter dryga 2 minuters match. Och på den här stadion möttes du av 20 000 jublande göteborgare efter att du vunnit VM-titeln 1959. Här kommer de som minns dina prestationer att möta dig i en slagkraftig pås. Här kommer kommande generationer få veta vilka enorma framgångar som du hade. Och visst så ser vi alla att fast han är gjord i brons så glimmar han ju av guld fortfarande. Tack ska ni ha. För mig handlar den här invigningen, för det är ju inte en avteckning utan en invigning, väldigt mycket om stolthet. Ni vet att jag tror att det är så att vi människor har ett behov av att känna stolthet över den vi själva är. Men också över vårt land och över vår stad. Och Ingo är nog en av dem som kanske mest personifierar stoltheten över Sverige, men kanske ännu mer stoltheten över Göteborg. Jag, precis som Thomas, är ju född lite senare än när Ingo hade sin storhetstid. Men trots det så är det nästan så att man tror att man själv var med. För man har hört så många berätta om den där julinatten 1959. När 3 miljoner svenskar satt klistrade och lyssnade på en knastrig utsändning från Radio Luxemburg.
när Ingemar Johansson, Göteborgspojken, Redbergspojken, tog hem världsmästartiteln i boxning. Det var något alldeles fantastiskt stort som hände den där natten. Och jag tror att det är många, många göteborgare som än idag känner att hjärtat sväller lite extra stolthet när man tänker på den stunden. Det är också så att Ingo faktiskt fortfarande har ett rekord. Och ni kanske vet allihop vilket, men jag säger i alla fall. Det finns ett rekord för hur många människor som samtidigt har varit och sett på ett arenaevenemang i idrott. Och det var precis det som Thomas pratade om här alldeles nyss, nämligen hösten 1958. När Ingo här inne slog Eddie Macken med 53 000 åskådare. Det finns inget annat svenskt idrottsevenemang på en arena som har dragit lika mycket publik. Och det är några år sedan, får man ju ändå säga. Det är för mig en mycket stor ära och glädje att här idag hälsa Ingo varmt välkommen tillbaka hem till Ullevi. Det var här den här fantastiska matchen 58 skedde. Det var här göteborgarna under stort jubel tog emot Ingmar efter segern i världsmästerskapen i New York. Och det är självklart att det är här han ska stå och möta oss göteborgare och alla som besöker vår stad. Och det är ju ingen slump att han är både guldfärgad och gigantisk. För det är ju precis så Ingo var. En gigant i guld. Och med detta så vill jag då förklara denna skulptur för invigd. Matchen ska gå i New York på Yankee Stadium. Det var bara det att just den dagen så regnade det så mycket så att de var tvungna att skjuta upp matchen en dag. Och det gillade inte Floyd Patterson. Han tyckte det, han vill ha ordning och reda, så att där äter jag, där tränar jag, här är det matchdag. Medan Ingmar, det gjorde ingenting för honom. Han gick ut och tog en chokladkaka och gick ut och kingade på gubbarna och tyckte livet var toppen. Slutligen 26 juni 1959, Yankee Stadium, de äntrar ringen. Och emellan andra och tredje ronden så kommer Ingmar in till Nisse Blomberg, sin tränare, så säger han: jag tror jag har honom. Då hade han nämligen satt in sin vänster som han var så fantastisk på, den här pistongvänstern som satt där hela tiden. Och när han gick ut i tredje så satt han den ett par gånger och så bara pang, satt tog trammare där. Och Ingmar Johansson var världsmästare. Sverige hade en världsmästare i professionell tungviktsboxning. Ingo the champ. One time champ, always a champ. Så här 5 decennier senare så är det faktiskt märkligare, ja nästan betydligt märkligare, att detta faktum, att denna grabb satte Göteborg på kartan den här kvällen, för det var vad han gjorde. Tungviktsboxningen var då så enormt stor att detta blev lite granna, Göteborg blev lite granna av en huvudstad för ett år framöver. Det är också märkligare därför att det gjorde Ingmar Johansson till nummer 20 i raden av fantastiska världsmästare i tungviktsboxning. Det är en alldeles speciell elit vi talar om. Och det är än idag bara 35 personer i en av de längsta och maffigaste tungviktsmästarrader som existerar, eller mästarrader som existerar, kungalängder som finns. Han är en av dem. Och sen händer det otroliga. Under ett år, 1959-60, satt den här mannen högst upp på hela boxningshimlen, hela idrottsvärldens himmel faktiskt. Han följde sen av Patterson tillbaka på tronen innan Patterson fick lämna över till Charles Sonny Liston, och Liston till Muhammad Ali, 3 gånger världsmästare under 60- och 70-talet, självutnämnd the greatest. Han lånade ut titeln en tid till Smokin' Joe Frazier och George Foreman, och en kort period till Leon Spinks. Efter Alis era tog Larry Holmes över.
Och efter honom Michael Spinks, Iron Mike Tyson. Och så är vi inne på 90-talet. Evander Holyfield, Buster Douglas för honom, Riddick Bowe efter honom, Michael Moorer. Fram till en otrolig andra session av George Foreman. Obegripligt. Vilket sen leder in till sekelskiftets Lennox Lewis och dagens kungar. Vitali Klitschko och den största av dem alla idag, Vladimir Klitschko. En fantastisk räcka på 35 män som från 1880 till idag har regerat just den där tronen. Den som faktiskt som nummer 20 besatts av Ingemar Johansson. Frågan är dock om inte den grannaste av dem alla idag är grabben framför oss. Och vad kunde vara mer rätt när att just den här pojken står här och är så grann som han är. Nu är det frågan om, kära Göteborg, om inte det obevekligen blir så här framöver, att nu kommer vi att säga allesammans, vi ses vid Ingo. Naturligtvis kommer vi göra det, vi ses vid Ingo, inte sant? Här kommer man att samlas. Det här kommer obevekligen att bli Ingos place, Ingos plats, Ingos platsa. Det är lika bra vi döper om det på en enda gång. Varför kallar den här plattan för någonting annat? Den kommer att bli så framöver, inte sant? Därmed vill jag bara gratulera Göteborgs stad till att vara snabb och fin och alla göteborgare till denna härliga staty. Fantastiskt! Tackar vi Olof Johansson för detta. Nu skulle vi vilja hedra Ingemar Johansson med ett trumpetstycke här. Vi vet ju att han gillade fin musik. Så här kommer My Way med Frank Sinatra. Ingemar Johansson avled den 30 januari 2009, 76 år gammal.